Ja, välkomna hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-Örebro. Och det är Frölunda som vinner 4-1. Vi ska lyssna med tränarna. Vi börjar med dig, Niklas. Så är direkt på matchen. Vad säger du? Vi hade en ambition att komma hit och försöka sätta Frölunda under press. Jag tycker att vi gör det stundtals i första perioden. Det är en okej period från vår sida, men jag tycker att vi gör alldeles för mycket misstag och vi kan inte riktigt hantera Frölundas press, vilket var vår plan att kunna hantera den bättre. Så att tydligheten i vårat spel var inte där vi ville vara från start. Sen tycker jag andra perioden, då är Frölunda numret större på alla punkter. De pressar oss, de vinner mycket mer närkamper och den perioden känns som att det är den var vi inte alls nöjda med. Sen tycker jag ändå att vi kommer tillbaka i tredje och försöker ge ett ärligt försök, men det är för sent och för att vinna här nere så behöver vi vara mer redo från start och sätta Frölunda under mera press och ha längre anfall. Nu fick de vända mycket på oss, vi hade mycket pucktapp matchen igenom, så att jag tycker resultatet speglar matchbilden. Frågor till Niklas? Niklas, utvisningar på, det har varit lite tema för att ni drar på många nu. Vad känner du där? Är det att ni är efter, steget efter, eller är det något annat som gör att de kommer? Ja, steget efter är man ju när man tar en utvisning på något sätt, men de är onödiga. Det är ju flera gånger vi lägger armen runt motståndaren och det satte ju domaren ribban för direkt från start. Han tog en sån utvisning direkt och sen tog han en till och så drog vi på oss ännu två sådana till. Så det var ju väldigt onödigt. Det borde vi kunna läsa bättre att där ligger ribban idag. Så att två onödiga utvisningar på alla av de här fyra vi drog på oss. Ni får göra mål i alla fall, som ni har tränat väldigt mycket på. Hur ser ert spel där? Ja, men det var helt okej. Micke. Våra spel och powerplay tycker jag det var godkänt idag. Vi gör ju ett fint mål, första målet, och vi har gjort några rokader i uppställningarna så att vi fick betalt för det tycker jag. Och det var den kedjan med Harper där som klev in på Bagendas position. Så att det var viktigt för oss för framtiden att vi kunde göra ett mål där. Vad är det ni menar ni har gjort konkret? Vi får utveckla lite i spelet. Utan att du flyttat över Harper till andra sidan på honom. Nej, men jag tycker att vi har ju valt kanske att spela lite bakifrån mål. Nu får vi ett annat spel, ungefär som många lag spelar. Att man liksom hotar från lite andra ytor. Nu öppnar det upp sig i mitten. Och, ja, jag tycker vi har den uppställningen med både Harper och Salminen som är skickliga. Och Stoa är stark i mitten och så blir målet den här gången. Fler frågor? Då går vi över till dig, Roger. Jag tycker att det syndes att vi var i skriande behov efter en vinst. Jag tycker känslorna går upp och ner idag i mitt lag. Vi kommer ut lite spaka och vi blir lite för passiva när vi ska skydda ledningen. Sen när vi är i det i andra perioden så ser det fantastiskt bra ut. Det är en av våra bättre perioder på ett tag tycker jag. Jag tycker Örebro är bra. Jag tycker Örebro, man förstår att de tar mycket poäng. Jag tycker att vi spelar dem lite grann i händerna. Jag tycker att vi går från att inte ha modet till att nästan gå till övermod och ge bort pucken lite grann på farliga ställen på banan där de får sylvassa spelvändningar. Och det är Örebro väldigt, väldigt duktiga på. Så att, och sen tycker vi att tror jag att jag nästan drar tillbaka laget för mycket i tredje perioden. Att vi slutar att spela. Det blir lite klassiskt. Man ska skydda ledningen. Så att, glad att vi får våran vinst. Vi behövde den och killarna behövde den. Inget lag gillar att förlora flera matcher i rad. Så kul att se högsta nivån. Kul att se många spelare som jag tycker tar sig i den här matchen och spelar bättre. Jag tycker det är kul att se Viktor Ekbom som förlänger kontraktet idag, att han får göra en sån här fin första match direkt efter han har gjort det. Jag tycker att Mattsson i mål är fenomenal idag, för han har mycket att göra. Vi släpper till rätt så mycket målchanser, måste vi ödmjukt konstatera. Så jättebra att han kan stå på huvudet och bli lite matchhjälte idag. Ja, frågor? Roger, vad verkar det för skillnad i Örebros spel och det som ändå stött på dem många gånger genom åren här nu? De är där uppe i toppen. Är det märker du någon skillnad i spel? Ja,
men vi ser en ganska stor skillnad sen Niklas och hans coachteam tog över. Det är ett strukturerat, välcoachat lag som har väldigt tydlig struktur i spelet utan puck och är snabba i omställningarna. Så ett välcoachat lag tycker jag som förtjänar att ligga högt upp. Ska vi nöja så för idag, eller Henrik? Ny nivå för domarna vad gäller förstahållningen. Jättetrevlig nivå, men hade ni fått besked om det eller var det bara, blev det bara så här? Det där var faktiskt ett hallelujah moment för mig att de tog den utvisningen. Jag varit så jäkla glad, jag sa det till Ölund, att jag hade blivit nästan lika glad om det hade varit våran spelare som åker upp i en forecheck och kopplar det här greppet runt backen när man forecheckar. Det är en sak som jag har drivit, en fråga som jag har drivit i flera år, att man inte ska få göra på det sättet. För det är omöjligt att vara ett spelförande lag och passa pucken om man tillåts att göra så. Jag tycker det har tillåtits tidigare, precis som du antyder. Eftersom att det brukar inte vara utvisning så att jag undrar... Nej, väldigt sällan. Ja, vi frågade faktiskt domaren i och med att jag håller med Roger, det är ett spelförstörande moment, så att det borde vara utvisning, men de har ju inte tagit för det särskilt mycket och därför blir det också kanske svårt för spelarna att hantera det när det helt plötsligt tas för det. Men vi vill ju att det ska vara spelförstörande moment som tas utvisning för, så att det kändes helt rätt egentligen. Vi borde kunna läsa det tidigare, tyckte jag. Då tackar vi Niklas och Roger.